trafiksäkerhet, det är också att ha rena glas på strålkastarna. Och det kan man få med lite varmt vatten. Trafiksäkerhet är ju också att ha skydd för vindrutan och värme i kupén. Trafiksäkerhet är också att hålla hastighetsbegränsningarna. Står det 80 km i timmen på vägen, då ställer man naturligtvis in farthållaren på 80 km i timmen och håller sig inom den marginalen. Sen är det ju väldigt beklämmande då att vi har en hastighet på 50 km i timmen i tättbebyggt område. När man vet att 9 av 10 som blir påkörda i 50 km i timmen avlider. Medan 9 av 10 som blir påkörda i 30 km i timmen klarar livhanken. Så hur tänker kommunalpolitiker i det här sammanhanget? Ska vi köra 30 km i timmen genom samhällena? Och ska man måla efter det att man har asfalterat övergångsställena? Eller ska man strunta i det? I Timmele och i Dalum så struntar man i att måla övergångsställena. Då kan det ju leda till att man missbedömer situationen och tror att det inte är något övergångsställe. De här vita ränderna har nog haft en viss betydelse för att göra folk uppmärksamma på att här måste man stanna och släppa före fotgängare. Kör man i 80 km i timmen så är det inte många som klarar att låta bli att göra en omkörning. Nu kommer det en bil här bakom som har kört om två bilar och en till och ytterligare en. Fattas bara att långtradaren som också ligger här bakom ska göra en omkörning. Men det här, det visar på att det är egentligen inte någon som klarar av att hålla hastighetsbegränsningarna, utan man ligger och pressar uppåt. Och det beror lite grann på att polisen lämnar 5 km i timmen i rabatt om man har en hastighetskontroll. Den rabatten, den kostar säkert många livet. Det är Trafikverket som är väghållare i Dalum. Och här vid bensinstationen i Dalum så har man asfalterat på övergångsstället och därmed så försvann de vita linjerna. Och nu undrar jag när de kommer tillbaka. Om det ska gå hela vintern eller om vi kan få dem målade innan snön kommer. Vi kommer nu till övergångsstället i Timmele. Och det ligger mellan en kiosk och en skola. Och här har man också asfalterat över de vita strecken. Om det är så att man ska ta bort övergångsstället så hoppas jag att man tar bort även skylten då som visar att det är ett övergångsställe. Man kan inte ta bort det ena och tro att det hjälper. Jag undrar, kan man göra biogas av gamla löv